Hejsan alla mina kära läsare och prenumeranter och så vidare och så vidare. Idag så blir det ännu ens håret på sidan video. Det här är mina ben. Nej, men jag siktar lite framåtlutat, men det får ni tåla. Idag har jag varit och shoppat. Återigen, ni som klagar på att jag gör mycket halvvideos. Stå ut med det. I alla fall så var jag med min mormor. Och nu ska vi se vad jag har lagt då. Vi började med att åka till Falun. Och där så var vi in på det nya Lager 70 som de har öppnat där. Och då så köpte, eller jag fick två saker. Likadana saker. Och min mormor köpte bara en tröja där. Men ja. Och det är Pieces trosor typ. I något annorlunda material. De kostade 25 kronor. Vilket jag tyckte var helt värt det. Det är så tunt. Typ fint tyg fram på. Kanten är i spets. Och bakpå så är det också spets. Typ, eller ja, ett transparent tyg skulle man kunna säga. Både ett par blåa. Gud vad de luktar behandlat. Det betyder att de måste tvättas jävligt mycket innan. Ja, jag kan använda dem. Och sen ett par svarta, precis likadana. Ska vi se här. På Gina Tricot så hittade jag en tröja som var på rea för halva priset. Dock så är den jättestor. Och när jag provade en medium, så det är large på den här. Så när jag provade en medium så blev den kort. Men fortfarande för stor. Så att, ja, jag tänkte att den här kan ju vara bra om jag ska ha med mig till Barcelona. Eftersom jag åker till Barcelona på måndag nästa vecka. Och det var halvpriset på den. Den hade, gud där i kameran, kostat 199 och nu kostar den 99 alltså. Och då ser den ut så här. Alltså det är ett tryck på, jag vet inte riktigt varför ställer. Alltså det är massa paljetter och grejer. Och den är verkligen skitstor. Jag ser ut som ett tält. Men alltså den det är ändå fint typ. Ja. Alltså den är snygg. Och vad gjorde jag? Var vi in på? Jo. På H&M. Så vi gick förbi så här. Och den här nya kollektionen är ju inspirerad av Priscilla Presley, för er som inte vet det. Det är därför hon i reklamen ser ut som hon gör, för att hon är inspirerad av Priscilla Presley, du vet, Elvis fru. Så då hittade jag ett par tights från årets kollektion. Och de är så himla häftiga. Det ser ut som typ på det här hållet, så ser det ut som kanske typ rymd eller någonting. Men det är egentligen blommor och grejor. Och 99 kronor för dem. Och de är väldigt samlerade. Luktar också jättebehandlat. Usch, sånt där tål inte jag. Alltså jag tål det verkligen inte. Jag är allergisk mot det. Så att ja, i alla fall, efter det så åkte vi till Borlänge, för att det jag verkligen behövde, det fanns inte i Falun. Så då åkte vi till Borlänge på vägen hem. Så passade vi på att äta där också, och där hittade jag det jag skulle ha. En tight svart kjol. Vi ska köpa sådana med kören, men jag ville inte att någon annan skulle köpa så att jag inte skulle kunna ha den och så vidare. Så det är bättre att jag kunde prova och kunde köpa den själv. I alla fall, 49,50 kostade den. Och det är en vanlig sån här svart midjekjol. Nu har den vit. Alltså sån här vanlig. Man sätter så här och så. Ja, sån vanlig. Och så köpte jag lite underkläder på H&M som inte var rea. Satt ingen prislapp på den, så jag vet inte vad den kostade innan. Kanske 149. En BH. Som kostade då 50 kronor på rean. Och jag tyckte att den här var jättefin, verkligen. Alltså titta, det är spets här. Sen på axelbanden så är det spets där. Och så är det spets bakpå. Och jag tyckte den var jättefin, verkligen. Det är så sällan som jag faktiskt hittar min storlek. Så att
Ja, och sen så köpte jag också ett par trosor som har kostat 80 kronor men nu kostade 30. Den ser ut så. Jättesöta. Eller söta. Och det var det. Sen åt vi på Max och lite så. Nu har jag hållit på i 5 minuter och babblat åt det här. Men en sista sak. Det var en tjej som skrev till mig och sa att hon var Maja Krona som hade vunnit min giveaway. Men det är inte den du som har vunnit. Jag är jätteledsen. Jag har pratat med den som har vunnit. Och det har nog blivit missförstånd. För att jag vet vem hon är, hon som vann. Så att jag är jätteledsen för det. Men det är så det kan vara. Så, ja. Jag hade inte så mycket annat att säga. Men jag kommer göra lite fler videos den här veckan. Så att ni har lite att se på under den tiden som jag är i Barcelona. Men nu får ni ha det så bra. För nu ska jag gå och lägga mig. Godnatt.